Då är vi igång. Jag behöver tvätta BMW:n. Och SGA har skickat lite tester på en Citroform som de håller på att ta fram. TFR, Traffic Film Remover. Och ställer ner det. Lite plats. De ska testas efter färg, doft, effekt och skum. Jag har tre varianter utav egentligen samma produkt då, men lite olika innehåll. Och jag tänker att få det så rättvist som möjligt så behöver jag ju testa de här vid tre olika tillfällen och ha en någorlunda lika skitig bil så jag får se effekten på själva bilen. Men allting annat som skum, doft och färg. Var det färg? Det kommer jag kunna testa nu direkt. Ja. Jag tar och testar den som står NP på. Och jag kommer fylla upp till första strecket på min foam och så fyller jag ungefär halva med vatten. Ja, vi kör på med maxmedel igen också. Det här var inte så dumt. Det luktar som någon så här citronsaft eller någonting. Fun light, ja. Nej, jag får inte lukta mer på det där för det var gott. Alltså det är ju inget fel på den. Så. Jo, det är ju inget fel på den rengörande effekten. Det tycker jag inte. Samtidigt är det viktigt att förstå också att det här hänger mycket ihop med om ni har mycket avrinningsprodukter eller mycket fett på lacken. För ju mer man håller på och klibbar på med saker, desto mer sätter det sig. Som jag nämnde i förra videon, jag tycker att det sätter sig ganska ordentligt om man har massa avrinningsprodukter. Men är det så att ni använder det någon enstaka gång när ni tvättar, då får man en bra rengörande effekt av många produkter. Men så var verkligen fallet i det här Citroform-testet. Att det tar bort ordentligt. Och nu har jag inte schamponerat än så länge. Och det kommer ni inte få se heller, för det har ni sett flertal gånger, så att vi swishar vidare till nästa grej. Jag får handla till den skido också. Får förhandla till den skido. Nej, jag är så fruktansvärt dålig. Marcus, det skulle ju vara sol, inte snö. Det är väl mysigt med snö? Ja. Det är väl det du vill ha? Har du köpt nya brillor åt mig nu då? Sol får du väl för fan på sommaren, vill du ha snö? Sol. Välkomna till en ny liten specialvideo. Folk kallar det här för 3000 special. Stort tack hörni, vi är över 3000 prenumeranter. Sjukt häftigt, så kul att ni vill hänga med. Dagen till ära blir det väl inte så mycket bil utan mest, snöskoter. Vi har tagit oss till Kräckelbäcken. Vi har lyckats kört fast en gång och det kommer nog bli ett gäng fler också. Vi är ett helt gäng. Så ja, jag bjuder på lite åkning dagen till ära. Hoppas ni tycker det är vettigt.
Ställ jag fast med vad det. Så kan det vara. Det är typ det här jag kommer få göra resten av dagen. Inte filma då, utan ja, stå och trampa. Ja, för fan. Ja, det var ju det. Oj. Fullkittad med kameror. Vi är på väg mot en stuga. Jag tror jag har kört fast säkert 3-4 gånger. En till kille, Jonas, har kört fast några gånger. Vi är de två med lite kortare maskiner. Men jag tror att hela gänget har lyckats kört fast minst en gång i alla fall. Så att ja, vi kämpar på. Det är sjukt mycket snö. Grymt roligt. För en annan som inte åker särskilt mycket skoter. Så ja, vi får se om vi tar oss fram. Nu har jag inte tänkt att tvinga på er mer snöskoteråkning än sådär. Jag hoppas ni tyckte att den här vloggen innehållandes allt möjligt var rolig att se på. Och
tusen tack till 3000 prenumeranter. Jag tycker det är sjukt häftigt att det är så många som vill hänga med på, ja, vad än det här nu är. Så tar vi avsluta här och ses i nästa video.